vi här? Vart är vi? På sidan. Ja, rulla bara så kan vi klippa det sen. Jag ser bara så jag sitter. Om du står och filmar så. Ja, nu. Står jag i bild eller? Ja, det är. Hur står jag i bild? Det syns mitt huvud om jag går närmare så här. Du kan kommentera längden på gräset. Ja, men jag tänker, det var ett jävla tjat om gräset egentligen här. Så att det, vi sitter, vänta, vi flyttar lite och kan du sitta här. Ja, ja, lite plan och gubbar i bakgrunden och så. Grattis. Tack. Den satt gött. Det var stort. Varför filmar du inte när du hade på att flytta mitt ben? Nej. Bara ben. Nej, men det hade du kunnat ha som bakom kameran. Bakom klisterna. Okej, okay, jag ska flytta på ditt ben. Ja, lite så va. Akta låret, det där va? Eller det där? Ah, det är bra, nu är det igång. Nu har vi spänkat igång det. Har vi börjat eller? Ja, nu rullar vi. Aha. Det är ljugabänken här. Grön energi. Filma lite gubbar så här. Filmar. Vi åker iväg, de har ingen buss. Han visste inte när han skulle komma, Greka. Jag filmar din fot. Nej, jag skojar bara. Det är lugnt. Fotfett. Så kan vi inte ha det. Av och på en gång till. Bara backar bort från kameran. Det där hemvideo sa du, vet som. Ja, som ni kan se här så räcker det att ta på stålet för att det ska gå av. Det kanske inte är så jävla smart i och för sig att stå och dra i sönderrostat stål. Men alltså, jag filmar han den där linslusen som står bakom. Vi ser den eller? Ja, precis. Han stod bakom, det är stilla hela tiden. Vi ser. Jag måste ju ha lite mediatid. Panik om det är en utan honom. Vi ska inte göra en intervju med han den här veckan. Ajo. Är det fan bara att det kommer sluta? Rullar det? Rullar det? Tack så mycket. Uff. Så väldigt solbränd ut. Gjorde jag det? Ja. Herregud. Det var fort hemma att ta oss mot det här. Jag är inte direkt i matchform, jag bara lutar mig fram i 30 sekunder, det blir ett andfart. Oj, vad ljust det blev. Alla ser så brun ut. Jag tror det. Ja, det är tur det. Trött och härjad. Seg. Nu är klockan 10 typ. Så man rest i en 5-6 timmar och jag får stå och vänta på. Madame. Som är väldigt, väldigt blyg här. Ja, ja. Okej, jag ska låta det vara. Vad gör du? Så dansar lite. Håller värmen. Vad är du? Aja Napa, Cypern. Dominans. Okej. Vad var nice. Ja, nu är det dags för lite rapportering. Logg 1. Over and out. Okej. Vart ska jag sen då? Ja, det vet jag inte. Det får vi se. Sluta! Nu är det så att vi sitter inte vid poolen utan vi är nere vid havet, Medelhavet, dånar bakom oss här. Hur är läget här nere? Det har varit varmt, nu blåser det som fan, men ja, vi är glada ändå. Åh, oh, det känns så bra. Det känns som en underbar dag. Här stormar vindarna in från Afrika, Nordsaharas öken bara blåser på oss. Så det är ingen lätt tillvaro vi har. Så. Vi ska äta kött. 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 Värre cravings än en gravid kvinna. Jag vill inte berätta lite mer om dina vanor här. Hon har alltså, hittills har hon nakenbadat, käkat kött, druckit sprit, kört som en jävla galning. Och citat Ida, korrekt citat detta.
Det är så gött att bada när bikinitoppen och bikinidelarna bara flyger i havet. Var det inte korrekt citat? Var det inte ett korrekt citat? Mjällby flyr från bara ben. Det är allt vi säger. Vad sjunger de om sig själva då? Finns det några låtar om typ... Jag är en alkoholist. Jag mår dåligt, jag har inget jobb. Jag är fattig, jag bor på gatan. Jag är trött och jag tror på satan. Om du vänder om här, Ida, och kikar på den här fantastiska byggnaden så ser vi vilka faciliteter som finns här. Det är inte direkt så att vi har kommit till Bayern Münchens träningsanläggning eller något liknande. Och jag har svårt att se att andra grekiska lag som spelar Bersha någonstans, Panathinaikos, något grekiskt jävla bröjningen i alla fall, som hade slaktat oss förvisso. Det är ganska oväntat faktiskt. Have a nice! Träningsläger. Här är fotbollsplanerna liksom som vi bevakar. Jävligt bra fotbollsplaner. Nej, det är ju inte så, utan det är stekläger. Här sitter de och steker. Bara minns reporter steker. Varför sitter du och steker vid poolen? Jag får lite färg. Mycket färg. Ja, du ser solnedgången. Sitter du och kollar på. Ja, jag förstår det. Det var mitt kött nu. Jaha, då är jag med. Ida sitter och lider och får måste ha solglasögon på sig, för det är någon jävla konstig gul grej uppe i himlen som håller på att stråla ner på oss. Vi är inte alls nöjda, 23-24 grader, alltså värmen är horribel. Vad tycker du om första halvleken egentligen? Sluta klaga! Är det som hörs till sidan? Ja, det är det som hörs från planen. Det är mycket interna bråk i guys, de får inte till det på mitten. Så att, det ser skönt ut för oss, men de har lite att jobba med. Hela lördag var det väl jättemycket snö, tror jag. För det var ju så vi man trodde ju att det skulle bli en match mot en kyla där. Så det var fredag, lördag och det snöade ju även söndag, men inte lika mycket. Gick det? Ja, då, idag valde jag lite nytt och lite italienskt pasta carbonara blev det. Men Ida, kan du berätta vad det är du äter och hur många gånger i ordningen du har ätit detta nu? Jag köper säkra kort. Okej. Okay. I alla fall, det är tredje eller fjärde gången nu i rad. Så jag tycker att, ska du inte ta variera lite? Nej. Varför inte det då? Det är inte spännande. Ja, det är bra. So, that's it. Yeah, that's it. Yeah, easy. Really easy, isn't it? Ja. Är det HD och... Ja, det är, vi kör två varianter. Ja, gött. Elman ska komma tillbaka, tror jag. Han ska säkert fixa hår. Nej, han trodde nog att jag var före. Bara han, att, nej, jag, han... Han ska inte vara med. Nej. Skulle dela på er? Ja. Vad tog han vägen då? Ska jag kolla efter honom eller? Ja, det borde bli bussigt om du kan göra det. Vem är brors? Ja, min brors. Vem är brors? Är det din riktig bror eller är det brors? Ja, min brors. Vad heter brors? Mish. Mish brors. It's hers. Thank you. Men när det väl närmar sig liksom, har ni några målsättningar? Är det gruppen i Euroleague, eller Euro, fan det nu heter, Euro... Ja, Euroleague. Euroleague, det heter så, ja, fan, då så. Ska inte rätta mig själv när jag har rätt då. Euroleague, vad kan vara målsättningar att vara där liksom? Är det att ta sig till gruppen eller? Sveriges bästa vlogg enligt er läsare, och vi ska dominera, och bara ben säger over and out! Avgå! Ja, den här arenan, den... Fan vad nice!